Varför kan sådana här aminbaserade läkemedel tas upp av blodomloppet? Ja, för att kunna tas upp av blodomloppet så måste en förening vara vattenlöslig. Och den här aminen då, när vi kommer till blodet så har blodet ett visst pH-värde som gör att den här aminen finns i jonform så att den är laddad den här läkemedelsaminen då. Och Jonföreningar de är lösliga i vatten så länge den här vattenlösliga delen är större än den icke vattenlösliga delen. Så i det här fallet då, så är aminen löslig eftersom vi har en, det har bildats en jon av den här aminen. och Då kan den följa med blodomloppet till det ställe där den behöver användas.